Andel, Josefin Fredriksson, Erik Jörgensen, Mårten Nyberg och Jan-Olof Sturesson är det som gör upp i nästa hit. Ja, vi är iväg. Det blir den som skjuter farten är Jan-Olof Sturesson. Han brukar vara väldigt snabb och visst är det i sin mintgrön och vita Volvo. Upp i täten före Josefin Fredriksson. Mårten Nyberg på tredje plats. Erik Jörgensen på en femte och Fredrik Lindberg på en sjätte. Ja, så har vi problem då för nummer 58 Jocke Strandell som viker av direkt efter spikerzonet och kastar in handduken med en gång. Bilen går inte som han ska. I ledningen fortfarande Jan-Olof Sturesson. Jagandes utav Josefin Fredriksson och Mårten Nyberg. Mot den smala banan här innan man passerar huvudplaceringen för ett varv med Jan-Olof Sturesson i ledningen. Han har ju kört i många år sedan den här sporten infriades i början av 80-talet. Han har hållit på att köra folkrace. Så han vet ju vad han gör bakom ratten, det är inget snack om det. Josefin Fredriksson är en tjej som har hållit på att köra i många år också och åker mycket snabbt och har valt att åka seniorklass idag. På en annan plats ligger där och försöker att jaga ifatt Jan-Olof Sturesson. Men har även då Mårten Nyberg bakom sig som man får se upp så att det inte gör ett misstag och blir avsatterat. Jan-Olof Sturesson klappar upp sin Volvo lite hastigt i täten där och lyckas inte lite för att få genast Josefin Fredriksson i fatt. Och här ligger han ut mycket, ska vi se om Josefin lyckas få tätt på materialet där, men inte. Jan-Olof Sturesson i ledningen och där kommer Mårten Nyberg med en attack på Josefin. Ja, Mårten Nyberg upp på innen och förbi. Ska vi se, ja, Jan-Olof Sturesson har problem där framme med att hålla in Volvon i kurvorna. Då är genast Mårten Nyberg uppe på en attack direkt om första platsen. Ska vi se om Josefin kommer tillbaka och kan slåss om att ta tillbaka sin andra plats. Ska vi se här då på väg ner, Jan-Olof Sturesson. Jagar av Mårten Nyberg som attackerar både på innen och ytten. Här försöker det vända lite i kurvan att hitta en lucka. I den sista kurvan här som är utvarit fortfarande Jan-Olof Sturesson som lyckas hålla trenden. Mårten Nyberg på B-ställ runt